utav herrarna Andreas Torstensson, Viktor Andersson, Mikael Hamrin, Tobias Anderberg, Anders Norberg, William Karlström, Oskar Augustsson, Christian Nyback, Herman Haglund, alltså allihopa som har rätt. Kom igen, upp! Och Pontus Söderström, Niklas Jaks, Erik Antonsson, Mika Hoppinen. Vi kan väl göra en snygg line-up här bara så får vi med allihopa där. Och väl genomförd Lucia-pokalen SM i Kils. Nu ska vi alldeles strax, vi ska bara göra rent här på scenen. Och vi ska då, som jag nämnde tidigare, här få upp Carl Daniel och Robert Staninski. Och de ska visa från Extreme Box Jump Challenge.